Hej och välkomna till ännu en vlogg här på kanalen. Alltså det är beckmörkt ute, alltså det är seriöst kåsvart. Men klockan är inte så mycket faktiskt. Klockan är 5. Jag har typ legat i sängen hela dagen för det första. Alltså jag är jättesjuk. Jag har haft feber till och från hela veckan. Jag är jätteförkyld. Jag har typ inte kunnat prata på hela veckan. Jag har mått piss. Och plus det då så har jag liksom jobbat. Så jag har inte mått alls bra. Sen idag så har jag satt in en spiral. Och alltså det gjorde så jävla ont. Alltså sjukt ont. Jag trodde inte det skulle göra så ont. Men alltså det gjorde verkligen extremt ont. Och sen efter det så har jag haft alltså mensvärk gånger 1000. Och jag har fortfarande ont. Så jag har liksom bara legat här i sängen hela dagen. Och kollat på American Horror Story. Så jag ser den senaste säsongen som är ute på Netflix nu. Och what the fuck. Ja, den är bra. Men jag tycker det är jävligt störigt att de har alltså samma skådespelare för olika karaktärer. I alltså liksom samma avsnitt och säsong, för att det blir, alltså det blir jättekonstigt, för man ser ju att det är samma person. Så jätteskumt. Ja, egentligen denna helgen så skulle vi åka ner till Trelleborg, men eftersom jag är sjuk så ställer vi in det. Och sen var det rätt bra också, för alltså jag har så ont, alltså jag typ inte kunnat röra mig idag. Sippe är på ICA och handlar så att vi kan laga mat. Och så hämtar han även ut ett paket till mig. Jag tycker jag ska visa er sen. Paketet är sönder. Så vi ska öppna och se om allt är där. Det säger du, ett suddigum? Det kan du köpa på Maxi, billigare förmodligen. Nej, men inget bra suddgummi. Så här är det jag har köpt. Pennor. Ett block tydligen. Det vet jag inte. Jag vet inte vad jag tänkte där. Men jag ska nu öva på att skriva. Ett suddgummi. Vad är priset? Sen. Va? Vad är priset? Vilket pris? För allting. Jag vet inte. Vad hade du den med vad som var i? Men varför ska du veta? För att jag skulle betala. Nej, det var inte detta. Vad var det då? Det är några pennor jag vill ha. Några färgpennor. Ja, du har inte beställt dem? Nej. Hur mycket har det här kostat då? Men detta kostar typ 600. Ja, det var inte farligt. Nej. Så detta är akvarell. Fast det är liksom skimriga och glittriga. Det är typ olika guldnyanser. Små akvarellpapper. Stora akvarellpapper. Sen annat akvarell. För att jag har det här. Jag tycker om det. Men alltså det är ganska dyrt. Så jag tänkte att alltså jag ska prova detta pappret. Se om det är bra. Och sen så köpte jag så här sketchpad. Men jag trodde typ att den skulle vara typ så här lite större än den här boken. Men den var jättestort. Men ja, det funkar. Vad ska du? Skum. Vi håller på att laga mat. Lite gryta. Och så nudlar till. Gott. Jag ska äta detta. Och sen så ska jag fortsätta skissa på en grej jag har. Tänt ett doftljus. För lite mys. Vad ska du göra? Kolla på YouTube. Ja. Trevligt. Titta så söt. Sticker ut en liten minse. Jag tänkte börja skissa ut decembers bullet journal tema. Så att jag har det gjort, för jag kommer, ja, jag behöver snart göra det, för november går snabbt, snart månaden slut och det är dags för december. Så jag måste tänka ut hur jag vill att, oj, att det ska se ut. Nej, men det var ju två katter där i. Selma är också där inne. Det var inte så jävla konstigt att du inte fick plats. Alltså, jag fattar inte. Varför ska vi klaga att det var december då? Den har torkoskop.
Det är kanske du som är dålig. Nej, det är ju inte det. Jag vet ju det. För att jag skulle bli fucking dålig från det här. Ja, okej. Okay. Du vet ju inte. Åh, jag har lagt mina klistermärken. Jag hittar dem. Här. Så ska jag ta fram och planera lite. Jag har gjort färdigt decembers almanacka i alla fall. Så att det är klart. Så ska jag bara filma typ så här lite intro och ja, och redigera skitet. Vad? Vad säger du? Vad säger du? Jag är fortfarande sjuk. Så det kommer att bli sjuk i huvudet. Så det kommer att bli en väldigt lugn dag idag också. Jag hade tänkt att jag skulle städa på mitt sminkbord i alla fall. Jag borde äta frukost men jag orkar inte och vi har typ ingenting att äta. Alltså jag ska ha med dig. Det får du ju inte. Då blir det ju bara annat. Men jag kan ju censurera. Nej, det får du inte göra. Jag ska kunna få jobb sen. Nej, jag tycker du ska vara hemma och passa. Ja, okej. Ska du betala allt då? Ja. Okej, då kör vi på det. Är du okej med det? Kolla, vi är typ lika bleka. Nej. Jo, det är för mitt ansikte med dina armar. Nej, jag är fortfarande blekare. Nej. Jo. Kolla. Okej, det var lite. Nu börjar vi städning av sminkbordet. Färdig med att städa av här. Sen ligger det inte så jävla mycket saker framme. Och man kan faktiskt sminka sig där. Och lägga saker. Jag har ett paket på Willys. Som jag hade velat hämta ut. Jag hamnade i sängen igen. Men alltså. Jag orkar inte göra någonting. Och. Vad fan hände? Eller hade du lätt någonting på den sådana? Men Siri. Siri var inte här, hon kom hit. Ja, då var det Selma. Vad är hon då? Oj. Selma kom ju därifrån också. Saxen. Inte bra. Ja. Ja, livet med där. Katter. Jag känner att våra är extremt jobbiga. De har alltid något skit för sig. De välter alltid någonting. Tar alltid sönder någonting. Ja. Så denna veckan har vi fått sova i soffan lite. Och så för att Siri bestämde sig för att kissa i sängen. Det är typ 50 gången. Så har vi det. Men jag och Sebbe skulle gå till Willys sen i alla fall, för vi behöver handla toapapper och sen ska jag hämta ut mitt paket. Du äter toa? Nej. Det är svält kebab. De hade fullt med julgodis på Lidl. Och Lidl har såna här skitgoda mandlar. Så vi köpte. Ja, det var inte det enda vi köpte. Nej, det var det inte. Vi köpte nougat också. Och tryffel. Tryfflar. Det fucking livet. Sen, de här är ganska goda med kanel. Men de som är godast, det är de här. Alltså, det finns inget godare. Och sen, den här pepparkakor i choklad. Jag hämtade även upp min Look Fantastic box.
Så här ser den ut. Fin färg. Sponge. Konjaksponge. Konjaksvamp. Med kol. Bra för oljehy. Spännande att prova. Sen har vi en Deep Sleep Pillow Spray. Sen har vi en Hemp, eller Dr. Botanicals Hemp Infused Natural Nourishing Moisturizer. Sen har vi en, ja, det är en ansiktskräm. Jag tror det var en handkräm. Sen har vi Ispa Natural Beauty Inner Calm Smooth and Firm Body Butter. Mm, det luktar gott. Vi har en Lyxé, jag vet inte. Någonting. Multi-purpose nourishing oil face body hair. Alltså låda är det sämsta som jag äta sånt som spelar nu. Luktar gott. Tänk om man kan använda det till ansiktet då, så man ska göra lite typ ansiktsmassage. Och sen så har vi en sån här. Skimono Beauty Mask Glove Mask. Okej, så det är för händerna. Kan, jag så prova, kan vi prova då kanske? Det är lite spännande. Ja. Så det var månadens Lufthantastic Box. Nu ska jag värma mat för jag är jättehungrig. Sjukt gott. Titta här. Två jättesöta misar. Jag tror jag ska prova den handmasken nu. Den kan vi få. Ja, alltså det är inte förlorat. Bara vänta på att de ska prova, för de har tjocko tjocko fucking värdelösa iken. Fick jag den i alla fall? Nej, vad äckligt. Nu ska vi, eller jag ska klippa eller så. Det låter som det är jättemycket att klippa bort. Ja, men det tar vi ganska långt. Ja, jag vet. Oj, nej, ser du mig äta inte pappa så? Nej, gör hon det? Ja. Ser du mig inte äta? Nej. Nej, fy. Äckligt. Oj. Åh. Du tar mig gärna i ögat, hur fan. Oj. Jävlar! Ska du döda Selma? Nej. Selma. Aj. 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 Fy inte. Aj, vad gör du? Vadå har du? Långt. Men hur kort ska du klippa det, Tova? Så som jag gjorde förra gången. Ja, men det är för mycket! Nej! Jag, men jag säger det varenda gång, du lyssnar ju aldrig! Men... Sluta! Men det är liksom inte vad jag vill, det är vad du vill! Ja, det är det! Ja, ja, det här sista gången jag klippar mig. Nej, nu låter jag håret växa istället. Nu får inte du klippa mig, det här sista gången. Sluta. Från och med nu så ska jag långt, Tove. Sluta. Nej. Sluta vara så sur. Du lyssnar inte på mig. Sluta vara så sur. Men jag gör det ju för ditt eget bästa. Vadå för mitt eget för bästa? Du är inte tillräckligt svårt för att fatta att du ska ha den här frisyren för att den är snygg. Men det är bara din åsikt. Ja, men min åsikt är bättre. Ja, men alla andra bitches där. De tycker heller inte det är snyggt med en bunda. Nej, det är inte. Nej, okej. Det är inte jag, vi knackat igen mitt liv. Nej, men det ser ut som du har gjort det. Men sitt still med ditt jävla huvud! Du är ett jävla huvud. Jävla svårt still. Jävla kola huvud. Sebbe är färdigklippt. Han fick även en ansiktsbehandling. Så nu är han fin. Jag vill göra någonting. Det finns ju... Alltså... Kom han med sitt äckliga godis och la här och så plockar han inte undan det jag får damp. Jag lagar mat. Och efter vi har ätit så tänkte jag att jag skulle ta itu med det här. För att vi har jättemycket reklam som behöver slängas. Och sen så har vi de här påsarna som också bör ska gå ut och slängas. Mm, gott gott. Var det gott? Mm, det var jättegott. Vad bra. Vad är bäst mat i hela världen? Jag känner mig helt riktiga. Det här är
middag med mitt ex. Jag har rengjort ansiktet, lagt på en ansiktsmask. Det är en AHA, PHA och BHA syramask. Och sen efter den så tänkte jag använda den här ansiktsmasken som jag har fått i Look Fantastic Box för att återfukta lite efteråt. Jag ska lägga den här så länge. Och jag ska börja städa undan här på bordet. Vad är det för en liten råtta? Hej Siri! Masken är på. Jag ska lägga mig i säng, eller i soffan. I typ 20 minuter. Chilla med denna så jag ska slänga soporna. Jag hade jättetråkigt. Jag hade livskris. Så jag slängde lite blekning i håret. Och nu är jag kycklingfärgad här i luggen. Ja. Väldigt fult. Men ja, så får det vara. Söndag idag, vi har bara legat i soffan och chillat. Här kan ni se lite bättre min nya snygga hårfärg. Jag tänkte öppna vår nya dammsugare. För vi fick en ny dammsugare för vår andra suger. Så jag tänkte jag ska öppna den så att vi kan börja med den. Och om ni ser någonting på min tröja så är det curry och inte bajs. Så det är en sån här Electrolux någonting dammsugare. Nu är den ihopsatt. Vi ska prova den. Det funkar skitbra. Så det är nice. Så nu tänkte jag att jag ska städa i sovrummet. För nu så ser det ut så här. Ja, det är inte jättetrevligt. Vi har ett skadedjur i garderoben. Här inne är någonting. Hejsan! Vad gör du? Jag står och spelar åtspel. Okay. Det är det enda jag gör hemma. Han blev väldigt provocerad. Vi är duktiga att sortera våra strumpor. Jag har köpt en ny sängkappa. En sån här. På Ellos köpte den. Den är grå. Och där är så här volanger på den. Jag tyckte den var jättefin. Jättedyr. Men sängkappor är fan dyrt. Katterna klör sig ju på sängen. Och jag vill gärna att jag ska hålla så länge som möjligt. Så det kan vara bra med sängkappa plus att det ser lite snyggare ut. Den var typ lite kort. Jag hade typ velat att den hade hängt ner alltså på golvet. Men ja, det ser väl också fint ut. Det känns lite tomt där. Så jag tror att jag ska sätta upp den tavlan på den väggen. För det verkar gå bra att spika i den. Nu är här klart. Allting är fixat. Sängen är fixad. Och jag satt upp lite tavlor. Och fixat lite. Och ser helt okej ut i fönstret. Och där är en till tavla. Och ja. Jag känner mig nöjd. Liksom vårt sovrum har ju varit typ ett soptipp där vi har ställt in allting som man inte har haft någon plats i hemmet. Så vi bara satt in här för att man kan stänga dörren här så att ingen ser det. Men nu är jag fixat och klart och jag kommer behöva göra om lite. För den som står där till exempel, vasen med det, den ska egentligen stå i hallen. Men jag tänkte ta en bild så den får stå där nu. Men jag ska göra om lite med växterna och sånt här när jag ska julpynta. Så jag tycker det får vara så här så länge. Och så kanske jag sätter in någon större växt där sen och så.
Men ja, jag är nöjd. Fy fan, jag är helt slut efter detta. Skulle kunna gå och lägga mig nu. Jag ska laga mat. Och sen ska jag gå och lägga mig. För jag ska upp skittidigt imorgon, som vanligt. Men jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå.